På grund av covid-19 beslutade Försvarsmakten att skjuta upp den stora försvarsmaktsövningen Aurora. Men arméns uppdrag, det består. Vår uppgift är att leverera den beredskap som är anbefallt, att lösa våra internationella uppgifter och att utveckla våra krigsförband så att totalt sett Försvarsmakten får en ökad operativ förmåga. Vi ska också kunna stödja samhället. Just nu så befinner vi oss på slutövningar. De genomförs nu regionalt och där övar vi samtidigt. Inte tillsammans i samma utsträckning som normalt. Detta för att vi har anpassat vår verksamhet i enlighet med myndigheternas direktiv i denna rådande stund. Den slutövning som vi nu bedriver, den genomförs på många olika platser, men det gemensamma, det är att vi ska öva vår förmåga att kunna strida i brigadsram med stöd utav divisionens resurser. Allt detta pågår på olika platser i samhället just nu. Och jag vill tacka officerarna och all personal som har lyckats ställa om snabbt och planera nya övningar. Jag vill också tacka alla värnpliktiga som är inne. Ni har under den här värnpliktstiden fått genomföra något unikt på grund av den tid vi är i. Ni har under lång tid varit borta från era nära och kära. Ni har fått tillbringa mer tid vid förbanden än normalt med begränsade hemresor. Men det har också gjort att vi tillsammans har nått våra utbildningsmål. Och jag kan med stolthet konstatera ett antal saker. De övningar vi nu bedriver, de håller hög klass. Samtlig personal som nu genomför dessa slutövningar kan krigsplaceras. Och jag konstaterar att avgångarna är väldigt få. Vi har således lyckats ta hand om varandra och därmed får vi hög effekt. Intresset för vidare engagemang i armén och i Försvarsmakten, det är nog rekordstort. Om det så gäller att söka som officer eller kontinuerligt anställd soldat i olika befattningar. Sammantaget så har vi löst vår uppgift och armén levererar.